båda med. Hello! Hej fina ni! Och välkomna till vi. Fina vi. Och välkomna till en ny race-vlogg. Underbar vlogg. Från Västerås, MXSM. Ja, jag har faktiskt längtat till den här tävlingen och det är en race-vlogg. Det är SM igen och det här blir riktigt roligt tror jag. Det blir en bra helg. Jag har sett att banan ska vara riktigt fin och ja. Så nu ska vi väl gå och besikta och sånt direkt. Vi har packat upp lite tält och allt möjligt. Så nu kör vi tycker jag. Ja. Häng med! Jag får fatta hjälmar. Eller om mamma vill. Jag löser. Vad var det? 113. Ja, det är lagom. It's anmälan. Anmälan, tack. Trevligt. Ja. Så, påskrift där. Extra biljett. Vad är det? Blöder. Varför då? Raka mig. Det blöder inte längre. Nej, bra. Trackwalk. Trackwalk. Är du taggad? Starten. Jag är här. Ja, jag är taggad faktiskt. Sådär, jag kan ta den. Var är den? Där nere. Där. Hallå. Jaha. Här kommer Emil så här. Arrarara. Och sen så står fotograferna här. Standard. Vad sa du? Bandik på. Smooth track. Mint conditions. Vilken? Med micken. Men sluta. Men snälla. Varför? Vi kan göra ett försök. Nej. Tjo. Tjo. Filmar du? Ja. Jaha. Olle Sundberg. Emil Bergen. Ja, vi har det mysigt här. Vi är i Västerås. Ja. Du kan den här banan in och utan till. Nej. Det är första gången. Du bor rätt nära här, va? Ja, 75 mil. Du har varit skadad. Ja. Vad har hänt? Skrotes in Belgium. Du orkar inte mer. Nej, jag ville vila. Jaha. Ska det bli roligt eller? Ja, tror det är hårt. Schysst outfit. Thanks. Tack. YouTube. Ja. Har du någon ny båge eller? Nej. Har du sladdat med någon bil på länge? Ja, igår. Du var hem från jobbet. Va? Ja. Tänk om chefen ser där då? Det gör de, ja. Det är bara Umeå antispinn och sen ettan fullt. Ja, nej den är ur. Då är det en ny bil. 01 då. För ny. För ny. 740. 320. 85. Va? Leopardes. Mm. Vad händer? Jag har vunnit en tävling som jag aldrig trodde skulle hända. Jag måste läsa och se om det verkligen är sant. Men vad är det för tävling då?
Jag tror att det är ett träningspass med Alexandra Bring, en influencer och poddare. Två systrar i en podd, checka in den bästa podden. Du fick ju nästan lite tårar i ögonen. Nej, det fick jag inte. Nej. Det var väldigt varm. Ska det vara live också? Ja. Glöm inte. Fan, det är den 2 september. Då kan inte jag. Du får fan JS med. Nu har det alltså kommit ut nyheter, film från förra vloggen där det var film-tv-inspelning. Film-tv-inspelning. Så det är ute nu, så vi kan lägga en länk till det här nere i beskrivningen, så ni också kan titta, men nu ska vi i alla fall titta. Berggren från Vintrosa är redan en motocrossförare av rang. Han leder just nu. Ja, så kan det gå. Jag är inte missnöjd med det där. Det var nog rätt bra faktiskt. Skäms inte så jättemycket. Oho! Oho! Något spännande på G i kommande video. Något spännande på G. Tjo! Tjo! Tjo, Kasper Lindholm. Hallå. Läget då? Bra. Västerås. Har du kört här innan eller? Nej. Jag kommer ihåg när du körde sån här svart Suzuki när du var tv-stjärna här. Krascha i starten. Ja, den var bra. Har du kommentarer på det? Nej, men... Volvons fel? Ja. Alltid. Ja. Pannkakor. Vadå pannkakor? Det är bara jag som levererar såna. Ja, de är goda de. Ja. Hallonsylt. Men hallå, en fråga, vad hände i Årsunda? Jag körde i lite lagom. Är det bra nu? Halvdant. Jaså, sopslut som vanligt? Ja. Hojen också? Ja. Du har ingen ny hoj? Ja. Och du jobbar ju på Peab? Ja. Ingen sponsring? Nej, snåla. Åh fan. Logga på hojen. Dåligt med den här. Ja. Ja. Oh. Typ. Så du har Peab? Hörs då. Hej. Vi hittar Tommy Henriksson. Standard Örebro folk. Nu tar vi han där. Tommy Henriksson. Vi har hittat dig. Tjenare. Läget då? Tjena. Jo, det är bra. Själv då? Jo då. Det är Västerås. Blir du också nervös nu? Ja, så in i det. Ja, jag också. Jag är också lite nervös. Hallå, det är lugnt att vara nervös alltså. Ja, det är det. Hallå, Västerås, körde du det här förra året eller? Nej. Nej. Varför? Jag körde inte SM förra året. Varför? För jag var skadad. Ja. Jaha, det har ju ska hänt. Ska man kolla in i kameran eller ska man kolla på det? Du får kolla vart du vill. Kolla vart du vill. Ja, men ja, nice då. Skadad, det har ju du varit för. Ja, det har jag varit. Ja, det har du varit så räcker. Yes. Ja, nice då. Mm, det är nice. Laddad. Ja, rätt så. Det blir kul. Det blir jävligt kul. Haha. Jag hoppas ni klipper det här bra. Ja. De kan klippa. Så blir det. Hörs då. Hörs. Morgon. Vi är på race dag nummer 1. Yes. Vi har käkat lite frukost. Fixa media väster dig. Mm. Typ det som har hänt nu på morgonen. Klockan är 9:50. Och jag ska köra om ungefär en timme. Så det blir riktigt bra. Fint nu, väder här också. Ja. Vi ska kolla lite på hur banan ser ut nu. Dags för träning, så vi kommer tillbaka efter träningen. Vi byter objektiv nu, så det blir resten på GoPro. Ja. Yes. Hejdå. Hejdå. 4 på tidskvalet. Riktigt nöjd. Kom. Riktigt nöjd. Ja. Det var riktigt rolig banan. Den såg skit nice ut. Materialet såg bra fäste. Mm.
det syntes. Det var mer spår än vad det såg ut som. Men det blir king. King. Nu ska vi gå bort och kolla lite. Snart rider mot det. Om ingen i kylen. Jag la den där. Fast då tar jag den här. Är det? Vi ska stoppa i det här i mig. Säg det då. Vi ska filma racefilm nu. Vi ska ut och köra. Käkat lite för länge sedan. Ja. Vi har tagit det lugnt. Skippat kameran. Vi har gått och kollat. Typ. Ungefär så. Så nu byter vi objektiv igen. Och fortsätter på racefilm. För första heatet. Let's go! Femma i heatet. Okej, vänta, vi tar bort det nu. Femma i heatet. Hatar mig själv rätt mycket, men ja, det får ni se i racefilmen vad som hände. Men ja, det var ett bra heat. Det var roligt att kolla på. Ja. Men, ja. Sånt i livet. Jag tycker det med var roligt att kolla på. Det var roligt att kolla på. Jag körde med GoPro också. Det sprack. Nej, det syns inte. Jo, där. Ops! Skep man väl sånt i. Som händer. Nu ska vi väl ut och kolla lite. Ja. Checka banan, checka läget lite. Du ska duscha din skitunge. Checka stämningen lite. Hörs. Intervjuas. Du ska intervjuas. Kom där in. Burpade du? Ja. Varför? Vet inte. Vad var det då? Femma. Men då var det väl ingenting. Jo, för jag hade... Sopa. Nu ska jag verkligen inte komma på. Hej, Olle, kolla. Stricka. Får du köra med sånt ja. Där? Det går inte. Så, vad ser upp då? Är det om jag ställer mig så nu? Så sa du ner mig då. Kul pojkar. Mat time. Tjo. Tjo. Tjo, vi står här med Albin Gerhardsson, 52. Tjo. Tjo. Jaha. Ja, det... Ja. Gick det bra idag eller? Ja, det gick skitbra. Jaså? Det blev 26a. Du ramlade i första varvet? Ja, första varvet. Femte kurvan. Första varvet. Ja. Ja. Hojen gick sönder i onsdags, torsdags. Ja, för jävligt. Bengt dygnöjd alltså. Nej. Jo, men vi klarade motorblocket nästan i alla fall. Va? Nästan? Ja, vi fick ju göra en liten annan specialare. Oj. Säger så. Ja. Oj, wish. Ja, nästan. Det är bra. Wish i Norra Bro. Va? Ja. Nej. Svetsar. Inte. Det var Olof 55. Olof Palme? Ja. Herbert Show. Ja, ligger lite lågt just nu. Måste återhämta mig lite. Ja, semester. Sommarsemester. Sommarsemester till jul. Sen kommer jag tillbaka igen. Det kan faktiskt behövas. Ja. Ja. Det är jobbigt att arbeta. Ja, det är ju det. Fan man är ja. Vilken jävla mick alltså. Ja, ja. Den vill jag också ha till min Instagram. Ja, införskaffa. Ja. Nu får du prata med Tommy istället. Han ser sugen. Tommy. Vi var ju vid dig igår. Tommy vill inte prata idag. Tommy blir idag. Art. God morgon från dag två. Tre menar jag. Oj. Ja, race dag två. Ja, jag har kört träning. Banan är lerig. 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 Men det är lika för alla. Gud, nu, bättre sen. Ja, nu ska vi gå bort och kolla lite. Och kameran måste ligga på laddning. Så det blir lite mer senare. Hoppas vi. Börja, du blir redo. Jag är redo. Woo!
Dags för första hitet idag då. Alltså den här är fan något att ha. Armpump. Funkar bra. Snacka mer om det senare än någon annan gång. Men dags för första hitet idag. Andra för helgen. Vad gör du? Stäng av kameran och massera mina ben. Nu är det dags. Nu är det dags. Hit nummer 3. Är du taggad? Ja, nu ska det stämma också. Nu ska allt stämma. Ingen vurpa den här gången i alla fall. Allt ska sitta på plats. Ingen vurpa. Nej. Nu jäklar kör vi. Woo! Så, nu är vi hemma igen. Ja. Och vi har spelat in en annan film. Mm. Mm. Som kommer upp när... Lite senare. När vi känner för det. Ja. Det kommer vi skriva ut. Ja. När den kommer. Ja. Och spela inte in någonting efter racet. För jag är sjukt missnöjd. Ja. Jag blev 11 med... Ja, problem. Det blir så ibland. Det blir så ibland. Alla dagar kan inte vara bäst på jobbet. Nej, om det nu är ett jobb. Vem vet? Ja, alla undrar, ingen vet. Men jag är nöjd med körningen i alla fall. Mm. Så, ja. Ja. Men vi får tacka så mycket för att ni har kollat på den här filmen. Tumma gärna upp och prenumerera om ni inte redan gör det. Gud vad händer min röst. Men ha det bäst, så syns vi nästa gång. Hej då.